Ja. Hello! Välkommen allihopa. till Youngster Food. Vi har ju haft lite semester. Ja, Lite längre än vad vi hade tänkt. lite ringrostig skulle man kunna säga. Vi hade, Tunghäfta, äldre ja, också. Krille då. Nu idag när vi spelar in här så fyller han ju faktiskt då halvt 110 år. Ja, Var det väl. som min äldsta dotter så snällt påpekade saken. Pappa, nu fyller du hälften av 110. Tacksam unge. Det är hennes fel att vi håller på med det här överhuvudtaget. Hon ska passa sig jävligt. Exakt, så hon ska bara vara tyst. Och, Vi ska hänga utna. givetvis. Så är det. Vi har mycket idéer, sunda planer. Vi kommer och snart i slutet på månaden så är det öl- och whiskymässa i Göransson Arena i Sandviken. Där ska vi givetvis vara med 2 stycken special guest. Yes. Men de får ni reda på sen. Ja, och vi kommer att livesända en hel del därifrån. Korta klipp, långa klipp. Vi kommer att prata med leverantörer och grejer och sånt där. Vi ska försöka få till lite schyssta studiebesök framöver på bägge sidorna, både öl- och whisky-sidan. Vi har ju mycket tillverkare här i kring. Ja, exakt. Vi har ju ett problem, bara tiden. Så Urled är tiden. ja, exakt. Vi är arbetslösa och går hem och drar benen efter oss, så därför har vi svårt att hinna. Så vi har faktiskt gjort en ansökan om att få 36 timmar om dygnet, men den har inte gått igenom än. Nej. Vet vi inte. Vi ska ringa Morgan Johansson i veckan och se om han kan bevilja den bara. Så. Ja, är du säker på att det är han man ska prata med? Nej, men han snackar ju så mycket skit annars. Kan han väl göra det den här gången också. Ja, exakt. Men du vet, nu är det valtider. Nu får inte ens prata skit om Nej, dem. just det. Nej, det är ju sån här blir det fel. Ja, så är det. Så är det. Oavsett det, så välkommen till våran lilla höstsäsong. Och idag ska vi laga mat. Det är måndag. Så vi kommer att göra en enkel middag idag. Vi ska ha den här potatisen här. Vi ska köra stekt potatis. Jag har här chorizo. Handgjorda korvar. Kommer nerifrån tror det är Östergötland. Blir det så? Motala hållet. Alltså, Jag och geografi är inte riktigt. Inte jag heller. Vi är ju så jävla värdelös. Ödeshög. Skitsamma. De kommer därifrån, gjorda på rådjur. Och sen är det rätt bra med chili och grejer. Så lite tryck de här. Jättegoda korvar. Och sen ska vi ha stekt ägg till det. Och så slänger vi upp det så att det ser aptitligt ut. Eftersom, ni kommer väl ihåg, man äter med ögonen först. Givetvis. Ser det vidrigt ut så då blir det fan inte gott heller. Så då har vi hälsat på er. Ja. Vi får vara ganska nöjda. Så nu, håll i er för nu kommer vi att köra. Ja, häng med! För nu Kör vi! Every day I'm shuffling. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, get up, get down, get up, get down, get up, get down, get up, Every day I'm shuffling. Let's go.
I'm shuffling. Nu mina vänner, så har vi gjort klart. Jag ångrar mig också. Jag smackade dit ett ägg till för jag tyckte det såg lite malätet ut. Så jag tänkte vi skulle få lite rejält. Och sen finns det en sak. Äter man korv, då äter man snersnapp. Om man äter stark snersnapp, Ja. ingen jävla Så här, fjålgrejer eller. jag har ingen sån här velourputtesenap tänkte jag. Så där! Här har vi nu dagens middagstips. Rådjurskörre, stekt potatis, par stekta ägg och lite stark senap. Ni är som en champ efter det här, så häng med nu! För nu kör vi! Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, get up, get down, get up, get down, get up, get down, get up, Every day I'm shuffling.